farsan. Så stänger jag av. Här sen. Hej och välkomna till Fråga Strula. Idag är jag som kommer svara på era frågor. Nu kör vi. Snyggt. Det får bli sådär. Jag tycker att det är jätteroligt att spela in Strula. Ibland är det ju långa dagar och ibland kortare dagar. För det första tycker jag att det är roligt att träffa alla skådespelare och alla bakom kamerorna. Jag tycker att det är väldigt roligt att gå in i en karaktär. För det är liksom, då behöver man inte riktigt vara sig själv. Och det är väl något jag tycker också är mer jag har lärt mig kanske under liksom Strulas gång. Det är lite samma sak som det roligaste, att bli en annan karaktär. Men ibland blir det ju som att det går lite för mycket utanför så här, din comfort zone, och då tycker jag att det kan bli ganska jobbigt. Om det ska vara svår, det är alltid när jag ska vara arg. Den jobbigaste scenen som var så här, innan jag i alla fall, det var trädscenen. För så här, första kyss-scenen, det var liksom kallt, det var så här. Och jag och Maja kände inte varandra riktigt då. Så det. Skrattar. Skulle jag säga. Både kameramannen och ljudkillen är också väldigt roliga. Så de brukar kunna vara med och få en att skratta en del. Nej, men vi övar väl lite repliker och kanske kollar om det är något som... Alltså så här, något vi vill ändra på hur vi säger det. 4-6 veckor någonting. 3 veckor. Är det 3 veckor? Är det, ja. Är det så komprimerat? Ja. Men ja, 3 veckor då, antar jag att det tar ungefär. Nu är det dags för 5 snabba frågor med mig. –06.06 vaknade jag idag. Det vet jag, för jag kollade på klockan, för jag vaknade av ett alarm. Så kollade jag, så var klockan 06.06 och jag bara, vad gör jag uppe nu? Glad. Jag är på glatt humör, känner jag. Surt godis skulle jag säga det. Eller någonting när det är så här citronkola, tycker jag. 3 gånger bott på 4 ställen. Jag tycker alltid det är roligt att spela in när det är stora fester. Men det tycker ni ofta är jobbigast. Och sen om någon anledning tycker att det är roligt att vara bakgrunden. Men att man inte är i fokus, men man är ändå med i liksom hela... Men det är inte all eyes on you liksom. Men ganska lik är jag ju. Alltså det är mycket så här som är likt som man har tagit från sig själv. Eller det blir lite så, som det är ändå min så här första gång jag är med i någonting. Och det har ändå blivit lite min karaktär. Alltså, men sen skulle inte jag vilja påstå att jag är lika svartsjuk som Leon är. Jag kan absolut bli arg, och nästan lika arg. Men inte kanske så lätt längre. Och heller inte lika av samma saker. Ja, det skulle jag absolut säga. Eller ja, såklart. Sen kanske inte alla man hänger lika mycket med. Och den jag träffat mest nu på sistone, det är då Filippa. För vi har börjat inte i samma skola, men vi går i samma byggnad. Men jag skulle absolut säga att jag är kompis med alla. Ingenting som jag just nu har så här att jag ska bli skådespelare. Men det är heller ingenting som jag skulle tacka nej till. Men just nu är väl inte det kanske min största ambition. Tack så jättemycket för att ni har tittat. Kommentera där nere vem ni vill se nästa gång. Så hörs vi. Ha det bra.